Hoy vamos a mirar algo que se ha estado dañando mucho en la iglesia y es respecto al señorío de Jesucristo. Vi ska tala om någonting viktigt idag som har skadat mycket kyrkorna och som handlar om Kristi herravälde. El título de esta enseñanza le he puesto Restaurando el señorío de Jesús. Rubriken är att återupprätta Kristi herravälde. Ahora es importante entender que el evangelio, hermano, no solo soluciona tu problema. El evangelio es mucho más. Evangeliet är mycket mer. El evangelio es el camino para llegar a la presencia de Dios. Det är vägen för att komma till Jesus. Es un camino que traza hasta su gloria. Det är en väg som går ända fram till hans härlighet. Jesucristo dijo, yo soy el único camino que lleva al Padre a la gente. Jesus sa, jag är den enda vägen som går, Si alltså som gör att du Cristo kommer es till el único Fadern. camino Jesus är alltså den enda para llegar al vägen. Padre, entonces vamos a entender que vamos a hablar del señorío de Él entonces. Då ska vi tala om hans herravälde. Porque si hay algo que está deteriorando a la iglesia alrededor del mundo es el señorío de Cristo. Finns det någonting som håller på att försämras i dagens kyrkor? Det är just det här om Kristi herravälde. La Biblia profetiza de la gran apostasía reinante del tiempo del fin. Bibeln profeterar om den stora avfallet i de här dagarna som vi lever idag. Y la palabra apostasía no solo es apartarse de la fe, Och avfall innebär inte bara att man går iväg eller avlägsnar sig från tron, sino también tiene un significado que implica rebelión. utan det betyder också uppror. Diga por favor rebelión. Säg uppror. La palabra apostasía es una palabra griega en verdad. Ordet avfall, det kommer från ett grekiskt ord. Y repito, no significa solo apartarse de la fe, Så det betyder inte att bara skilja sig från tron, sino también significa rebelión. utan betyder också uppror. Esa palabra se usaba mucho en los papiros antiguos para señalar a los rebeldes de esa forma. ¿No? Det användes mycket i de här gamla papyrus eller skriftrullarna för att peka på de här människorna. El concepto que se maneja generalmente dentro de la iglesia en cuanto a la apostasía Begreppet som används mycket i dagens kyrka angående om avfall, es de personas que creen en doctrinas extrañas det är alltså folk som tror på konstiga eller felaktiga läror. o que cambian la verdadera fe de la palabra de Dios por sus propios conceptos. Eller att man byter ut den sanna läran för sina egna koncepter. Mas cuando se analiza la palabra a la luz, esta palabra apostasía a la luz de la misma palabra de Dios, Så när man tittar på det här ordet i Bibelns ljus, señala personas rebeldes. så pekar det på människor som är upproriska. Para que haya rebelión, För att det ska finnas eller råda debe de uppror, haber autoridad establecida. då måste det finnas en etablerad auktoritet. ¿Cuánto conocen la película Rebelde sin causa? Hur många känner till filmen Hay algunos que la Rebell conozcan. utan Yo orsak? creo que lo de la vieja ola, ¿cierto que sí? Säkert, ja, ni som är lite äldre kanske. Más de algunos dicen, yo no existía, eso de la abuelita mía. Och jag sa, jag fanns inte på den tiden, det är säkert från min mormor och morfar. El rebelde sin causa en verdad no existe. El rebelde sin causa en verdad no existe. Uppror utan No existe. en utan verdad. orsak, det finns inte. Porque para que haya rebelión, För att det ska råda uppror, tiene que haber una causa då måste det finnas en orsak. o haber transgredido algo. Eller att man har överträtt någonting. Para que haya rebelión tiene que haber una autoridad establecida. Así que no existe el rebelde sin causa. Så det måste vara en etablerad auktoritet, så det finns inte någon som är upprorisk utan någon orsak. Según el diccionario, rebelión significa Enligt ordboken så betyder uppror eller upproriskhet delito contra el orden público, es penado tanto por la ley ordinaria como por la ley militar. alltså ett brott mot den lagen, mot det som har blivit etablerad. La rebelión consiste en el levantamiento público contra los poderes del Estado Uppror har att göra en med cuanto den, a una nación es concerniente. har att göra med den offentliga uppresningen som kommer fram. Entonces la rebelión según el diccionario es todo lo que atente contra la autoridad. Så uppror har allt som betyder som har allt att göra som, alltså all motstånd som görs till lagar och sånt. O contra los poderes establecidos. Ese es un rebelde. Eller till de lagar som har blivit etablerade, det är en person som är rebell. Y
Y todo aquel que no se somete al señorío de Cristo es un rebelde, es un apóstata. Och alla som inte underordnar sig till Guds budord är en avfälling eller någon som är rebellisk. La iglesia del Señor en los últimos años, 25, 30 años podríamos decir, ha estado cayendo en la trampa del diablo. Församlingen de här sista 25 år har fallit i djävulens fälla. Y la trampa ha sido sacar de las predicaciones toda faceta de Jesucristo como el Señor. Och de har tagits ifrån predikningarna om de här delen som Jesus som Herre. Las predicaciones de hoy en día se enfocan más en Jesucristo como el Salvador que como el Señor. Y no está mal, pero no está completo. I dagens församling så predikas mer om Jesus som frälsare, men inte som Herre, och det är ingen fel på det heller. El énfasis de hoy es enseñar que Cristo vino a esta tierra y que murió en la cruz para librarnos del infierno, del pecado y de la muerte. Tonvikten läggs på att Jesus kom, dog för oss, befrias från helvetet, för våra synder och så vidare. Hoy ha desaparecido la prédica de Cristo como Señor. Så idag predikas inte längre Jesus som Herre. Se predica la faceta de Cristo que soluciona tus problemas, Man predikar bara den här sidan om Jesus som löser dina del Cristo problem, que sana tus enfermedades. som hela dina sjukdomar. Y solo esa énfasis, esa área nada Och más, bara på den betoningen och inte någonting annat. hace que miles y miles, y por no decir millones de cristianos en el mundo, Det leder till att tusentals kristna runt om i världen no consideren la faceta más importante, que Cristo es el Señor de nuestras vidas. att de inte beaktar den viktigaste sidan hos Jesus, att han är Herre. Desconocen a Jesús como la autoridad o como el gobierno en nuestras vidas. De känner inte till Jesus som auktoriteten, som han som styr ditt liv. La misión de esta iglesia es levantar el señorío de Cristo. Kyrkans uppdrag är att resa upp Jesus som Herre. Levantar la autoridad de Cristo como la autoridad máxima que debe haber. Att Jesus ska vara den högsta auktoriteten. Jesús dijo en el Evangelio de Juan capítulo 8 verso 28, Juan 8, 28, dijo lo siguiente. Jesus sa Johannes evangeliet 8, 58, 28. 8, 28. Dice, cuando hayáis levantado al Hijo del Hombre, entonces conoceréis que yo soy y que nada hago por mí mismo, sino que según me enseñó el Padre, así hablo. Johannes evangeliet 8:28, då sa Jesus till dem: Ni har upphöjt människosonen. Ska ni förstå att jag är, och att jag inte gör något om mig själv, utan talar vad Fadern har lärt mig. Diga por favor, levantar el nombre del Señor. Så att vi ska upphöja Herrens Diga, namn. levantarlo lo más alto posible. Vi ska upphöja honom till det högsta. La única manera de levantar a Cristo es cuando Cristo es reconocido como la máxima autoridad en la iglesia y en todo el universo. Det enda sättet vi kan upphöja Herren, det är när vi bekänner i kyrkan och runt om i världen att han är den högsta auktoriteten. La Biblia enseña que el Padre mismo de Jesús exaltó, levantó hasta lo sumo el nombre, sobre todo nombre, el nombre del Señor Jesucristo. Bibeln lär oss att Fadern upphöjde Jesus till det högsta, som är namn över alla namn. Abra su Biblia en Filipenses 2 del 9 al 11 y puede leer lo que acabo de citarle en este instante. Vi kan gå till Filippibrevet kapitel 2 och vers 9. Dice, por lo cual Dios también le exaltó hasta lo sumo y le dio un nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla de los que están en los cielos y en la tierra y debajo de la tierra, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla, repito, en los cielos, debajo de la tierra, y toda lengua confiese, ¿qué cosa? Que Jesucristo es el Señor, para gloria de Dios Padre. Därför också Gud upphöjt honom över allt och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knän ska böja sig i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herren. El señorío de Cristo tiene que ser levantado en estos últimos días por los verdaderos discípulos de Él. Kristi herradöme måste lyftas, måste upphöjas av de sanna kristna idag. ¿Por qué? Porque la gente solo admira y alaba al Cristo Salvador. Jo, för folk bara beundrar och prisar Jesus som frälsare. De hecho, la mayoría de las canciones evangélicas que cantamos y que conocemos te hablan de Jesús el Salvador. De flesta sånger som kristna sjunger, talar om Jesus som frälsaren. De Jesús el pan de vida.
om Jesus som livets bröd, de Jesús el sanador, Jesus som helaren, de Jesús el libertador, Jesus som befriaren, pero no de Jesús como el Señor. men inte Jesus som själva, som Herren. Quizá usted diga hoy día en este lugar, yo ya sé que Jesús es el Señor, usted lo ha dicho muchas veces. Du kanske säger, du som sitter, ja, men jag vet, jag har hört det här med Jesus, att han är Herre och så. Pero mi pregunta concreta es, ¿entiende realmente lo que significa que Jesucristo sea tu Señor? Men förstår du verkligen innebörden av att Jesus är din Herre? Vamos a ver a la luz de la palabra si realmente Cristo es tu Señor o no. Låt oss se i Bibelns ljus om Kristus verkligen är din Herre. Para entender bien la faceta de Cristo como Señor, debemos entender primero que fue Dios quien le dio el título de Señor. Först måste vi förstå den här aspekten av Jesus, att det var först Gud Fadern som gav honom den här benämningen, Herre, till honom. En Hechos 2:36, Apostlagärningarna 2, vers 36. Hechos 2:36, escucha lo que dice el apóstol Pedro por el Espíritu Santo. Så låt oss se vad aposteln Petrus säger genom den heliga anden. Sepa pues ciertísimamente toda la casa de Israel que a este Jesús a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. Därför ska hela Israels folk veta att den Jesus som ni korsfäste honom har Gud gjort både till Herre och Messias. La iglesia debe de conocer y saber y practicar que Dios, cuando Cristo murió, lo constituyó en el Señor tanto de los vivos como de los muertos. Vi måste förstå och också sätta i praktik att Jesus etablerade, alltså grundade honom som Herre. La palabra griega Señor que se usa en el Nuevo Testamento para referirse a Cristo Ordet Herre från grekiska när man hänvisar till Jesus es la palabra griega kurios är ordet från grekiskan kurios. y significa posesión de poder o autoridad. Som betyder besittning och kraft och auktoritet. Y la escritura lo traduce como amo, Och ordet säger det som husbonde, som din ägare, alltså. dueño de todo lo que posees Ägare av allting du besitter. y que tiene dominio y control sobre todo lo que posees. Och som har kontroll och besittning över allt som du äger. Di detrás mío, Jesús es mi dueño Så Jesus är min ägare. y solo Él tiene todo el dominio Det är bara han som har all y besittning. control de todo lo que soy y poseo. Och kontrollen över allting jag är och äger. Cuando la escritura dice que Jesús es Señor, När ordet, där skriften säger att Jesus är Herren. está diciendo que Jesús es el amo, Det säger es att el dueño, Jesus är ägaren. Han är es el vår soberano, husbonde. Han är es la den, autoridad máxima, han är härskare. Han är den el högsta que auktoritet. gobierna, Den som regerar. el que domina, Han som el dominerar. que tiene control de todo lo que es tuyo. Han som har kontrollen över allting som är ditt. Pregunto, ¿cuántos están de esta manera tomados o asidos de Cristo genuinamente? Jag undrar hur många är fästade med Jesus när det gäller det här. Lo que Pedro está predicando es que Jesús no solo fue constituido por Dios como aquel que te sana de todas tus dolencias, Alltså att Jesus han blev inte bara grundad som Jesus som hela dina sjukdomar, de todas tus enfermedades, sjukdomar och sår. que perdona todos tus pecados, Att han förlåter alla dina o synder. el que te da paz en tu corazón, Eller också som ger frid i ditt hjärta. sino que Jesús murió y resucitó para ser tu Señor, tu amo, tu dueño. Utan Jesus dog också och uppstod från döden också för att han ska bli din ägare och din Herre. La iglesia, por no entender esta faceta, Kyrkan, församlingen, för att de inte förstår den här delen, es que hace lo que quiere y vive como quiere. gör precis vad de vill och vad de får för sig. Es por eso que hoy día hay tantas cosas y tanto libertinaje y tanta evangelio tibio. Det är därför vi kan se så mycket ljumhet och så mycket lösaktighet bland församlingarna idag. Porque la iglesia de hoy, al no considerar a Jesús como su dueño, su Señor, dice yo pienso, yo opino, yo creo. När församlingen inte tar hänsyn Jesus som Herre, då säger de jag tycker, jag känner, jag tror och så vidare. Por no entender esta faceta de Jesús como Señor, la iglesia cree hoy que una persona cuando pide perdón al Señor y por sus pecados ya es salva.
Personen som har den här sidan Jesus som inte är Herre, då tror man att bara för man ber om förlåtelse om sina synder, då är man redan frälst. Pero para Dios la salvación del hombre no solo implica que el hombre confiese sus pecados Men frälsningen innebär inte bara att man ska bara bekänna sina synder y se arrepienta de haberlos hecho, och omvända sig från sina synder, sino que la salvación de Dios consiste en que el hombre se deje gobernar y dirigir por Cristo Jesús. Guds frälsning innebär också att mannen ska bli styrd och ledd av Gud. No es suficiente con pedir perdón por tus pecados Det räcker inte att man bara predikar om förlåtelse för dina para synder ir al cielo. för att komma upp till himlen. Tienes que tener a Cristo como tu Señor, de lo contrario estás en peligro de perderte eternamente. Det är viktigt att du har Kristus som Herre, annars kan du gå evigt förlorad. Veamos Romanos capítulo 10, por favor, 8 hasta el 10. Romanos 10, 8 al 10. ¿Qué dice? Låt oss se på Romarbrevet 10 och vers 8-10. Búscalo en tu Biblia, por favor. Romanos capítulo 10, verso 8 hasta el 10. Dice lo siguiente. Romarbrevet 10, vers 8-10. ¿Más qué dice? Cerca de ti está la palabra en tu boca y en tu corazón. Esta es la palabra de fe que predicamos. Que si confesares con tu boca que Jesús es el Salvador. ¿Cómo dice tu Biblia? Ah, perfecto, gracias. Que con tu boca que Jesús es el Señor y creí en tu corazón que Dios le levantó a los muertos, serás salvo. Porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Vad säger den då? Ordet är dig nära i din mun och i ditt hjärta, nämligen trons ord som vi predikar. Om du därför med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli frälst. Ty med hjärtat tror man och blir rättfärdig, men med munnen bekänner man och blir frälst. Nota, dice, esta es la palabra de fe que predicamos. Notera, så det här är ordet som vi predikar. ¿Qué palabra de fe predicaban? Vilket ord av tro är det då vi ¿Qué predikar? palabra la iglesia debe de predicar? Vilket ord är det som församlingen bör predika? Este es el mensaje que el diablo cortó de los predicadores. Det här är det budskapet som djävulen har klippt av från predikarna. ¿Qué mensaje debe predicar la iglesia? Alltså från predikarna. Vilket budskap bör då vi Que si göra? confesares con tu boca que Jesús es el amo, el dueño, el Señor, el todopoderoso, la máxima autoridad, y creyere en tu corazón que Dios le levantó a los muertos, entonces eres salvo. Jo, om du bekänner att Jesus är Herre, din auktoritet, din ägare, allsmäktige, då kommer du att bli frälst. ¿Aló? ¿Te das cuenta cómo el evangelio ha sido trastornado cada vez más y más y más? Har ni märkt hur evangeliet har blivit vänd upp och ner? La salvación del hombre no depende cuánto el hombre confiese, por si acaso, Mannens frälse beror inte så mycket på hur mycket han bekänner, sino que depende de que Cristo sea tu dueño, tu amo, tu Señor, utan det beror på att Jesus ska vara precis din Herre och din el ägare. gobernador de tu vida. Han som styr ditt liv. Por eso que Jesús es el mismo ayer, hoy y por los siempre. Nuestro Señor, nuestro Dios. Därför Jesus, densamme igår, idag för evigt, vår Herre. Muchos creen que el sacrificio de Cristo, o sea, la muerte del Señor en la cruz, Många tror att Jesus Kristus är ett uppoffring på korset. solo es un lugar de perdón y libertad y liberación. Är bara en plats av förlåtelse och befrielse. Pero déjeme decirle algo más. Men låt mig tillägga någonting mer. Déjeme decirle algo. La muerte de Cristo tiene un propósito mayor todavía que eso. Jesus död har en större syfte än vad många tror. ¿Sabes tu hermano mío por qué murió Cristo en la cruz? Vet ni varför vårt kära syskon, vet ni varför Jesus dog verkligen? Cristo murió en la cruz para ser tu dueño, tu Señor. Jo, Jesus dog på korset för att bli din ägare, din Herre. Si usted no me cree, vaya a la Biblia, al libro de Romanos capítulo 14, versículo 9. Om du inte tror så låt oss gå till Romarbrevet kapitel 14. Aleluya. Está claramente especificado dicho. Här står det väldigt tydligt. 14:9. 14 och vers 9. Dice, porque Cristo para esto murió y resucitó y volvió a vivir para ser Señor así de los muertos como de los que viven. Här står det, ty Kristus har dött och fått liv igen för att han skulle vara Herre över både levande och döda. Cuánto bendice y glorifica el señorío de Cristo. Många prisar och ära Alábalo, Jesus bendícelo. som Herre. Pregunto,
¿Sabes tú por qué Cristo murió? Te lo acabo de decir. Vet ni varför Jesus dog på korset? Jag har precis sagt det. Diga, para ser el Señor de mi vida. För att han ska bli min Herre. Ese es el objetivo principal de la cruz. Det är det största målet om korset. Volverle a darle la imagen al hombre que se deformó por causa del pecado. Att människan skulle igen få den här avbilden från Gud som hade blivit vanställd från början. Ahora Dios por añadidura, por gracia, Gud av nåd añade sanidad, han tillägger helandet, liberación, befrielse, redención, försoning, paz. frid. Pero el propósito principal es que Él sea el Señor de tu vida. Men det främsta syftet är att han ska vara din Herre. Dile al que está a tu lado, Cristo murió para ser tu Señor. Dile. Säg till den som är bredvid dig, Jesus dog för att vara din Herre. Vamos, dígaselo con tanta convicción. Säg det med övertygelse. Quizás tú digas, yo no tengo problema con este mensaje. Ja, du kanske säger, jag har inget problem med det här budskapet. Yo no tengo problema con el señorío de Cristo. Jag har inget problem med Kristi herravälde. Pero déjame decirte algo. Men låt mig säga dig någonting. Para que Jesucristo sea realmente el Señor de tu vida, För att Jesus verkligen ska kunna vara din Herre över ditt liv. primero debe dejar de ser tú tu propio Señor. Då måste du låta bli själv att vara din egen Herre. ¿Quién dijo amén ahí? Amén. Y aquí vamos a entrar en un terreno un poquito más delicado. Vad ska vi gå in i lite känsliga territorium? Porque Cristo jamás será Señor mientras tú tengas la rienda de tu vida. För Kristus kommer aldrig vara din Herre om inte han har övertaget över ditt liv, styret alltså. Porque no pueden haber dos señores al mismo tiempo. För det kan inte finnas två herrar samtidigt. Amén. El gran problema de muchos que se creen cristianos y no lo son Ett stort problem som många kristna har, som tror sig vara kristna men inte är. es que la mayoría confiesa a Jesús como Señor, pero de labios. Det är ju att många kristna bekänner Jesus, men bara från läpparna ut. Pero la práctica misma demuestra su vida, ellos, que es contrario a lo que están diciendo. Men själva utövande av kristendomen visar sig någonting helt annat. Señor, Señor. Señor, Señor. Herre, Herre, En tu nombre profetizamos. i ditt namn har vi profeterat. Están confesando a Jesús como Señor. De bekänner Jesus med sin mun att han är Herre. Le están diciendo, Señor, De säger jo, Herre, en tu nombre i ditt namn profetizamos. har vi profeterat. Y no estoy hablando de la profecía que dice, así dice el Señor en este momento. Jag pratar inte om de profetier där människor liksom går in i trans och så. Estoy hablando de profetizar, de predicar Jag a pratar om att Jesucristo. förkunna, predika Kristus. Personas que predicaron a Jesucristo. Folk som predikade Guds ord. Que hicieron muchos milagros, echaron fuera demonios. Som gjorde många mirakler och drev ut onda andar. Pero que Jesús finalmente les dice, ajá, yo no les conozco, obradores de maldad. Där Jesus säger till slut, jag känner inte er, ni laglösa. ¿Por qué crees tú que le dice obradores de maldad? Varför tror ni att han säger att de laglösa eller ondskans görare för? Porque mientras tú no destaques en tu vida el señorío de Cristo y creas que haciendo obras evangelísticas, predicando, echando fuera demonios, crees que Él te va a reconocer. Si no hay reconocimiento que es tu Señor en tu vida, no te conoce. För medan du inte verkligen lever upp till Jesus som Herre och gör en massa verk, evangeliserar saker, men han är inte din Herre, då kommer han säga att han inte känner dig. Esto es tremendo, pero es una gran verdad. Det här är fruktansvärt, men det är en stor sanning. Quiero que entiendas lo siguiente. Jag vill att du ska förstå följande. Para Dios esto es sumamente importante. För Gud, det här är jätteviktigt. Y es que Cristo sea tu amo, tu dueño, Och att Jesus, precis det här, att Jesus ska vara din Herre el que och controla y guía tu vida. som styr varje dag ditt liv. Y no solo en algunas áreas, sino en todas las áreas de tu vida. Och inte bara i vissa områden i ditt liv, utan i alla dina områden. Digamos algo determinante en cuanto al señorío de Cristo. Låt oss se på någonting beslutande angående Kristi herravälde. Ezequiel capítulo 21. Hesekiel kapitel 21. Aleluya. En Ezequiel 21
Dios se toma la molestia de usar 9 versículos I den här boken så tar Jesus besväret att använda 9 verser para hablarnos de la ira de Dios que Él va a derramar contra su pueblo por despreciar el señorío de Cristo. där han talar om Guds vrede som ska komma över folk som har föraktat hans herravälde. Es muy importante, antes que entremos en más detalle, que hoy tú restaures el señorío de Cristo en tu vida. Det är väldigt viktigt att du återupprättar Kristi herraväldet idag i ditt eget liv. Y escape del juicio que viene sobre justos e injustos por despreciar a Jesucristo como el Señor de su vida. Och att du ska undfly domen som ska komma över rättfärdiga och orättfärdiga för att man inte har Jesus som Herre. Pero antes de ir a Ezequiel 21, Men innan vi går till Hesekiel kapitel 21 quiero leerle un par de textos en Segunda de Pedro, vill jag läsa några verser i andra Petrusbrevet. en el capítulo 2, I kapitel 2, versos 9 y verso 10. vers 9 och 10. Dice así: ¿sabe el Señor librar de tentación a los piadosos y reservar a los injustos para ser castigados en el día del juicio? Y mayormente a aquellos que siguiendo la carne andan en concupiscencia e inmundicia y desprecian el señorío. Atrevidos y contumaces no temen decir mal de las potestades superiores. Pedro destaca aquellos aquí que desprecian el señorío de Cristo y revela lo que vamos a leer en Ezequiel 21. Här står det: Herren vet alltså att frälsa de gudfruktiga ur frestelsen och att hålla de orättfärdiga i förvar och straffa dem fram till domens dag. Särskilt de som i orent begär följer sitt kötsliga natur och föraktar Herren. Fräcka och självsäkra skyggar de inte för att smäda höga makter. Aquí Pedro destaca aquellos que desprecian el señorío de Cristo en esta carta Här lyfter Petrus fram de som verkligen föraktar Jesus som Herre y revela lo que dice el profeta en Ezequiel 21. och uppenbarar det som profeten Hesekiel säger i kapitel 21. Vamos a abrir nuestra Biblia en Ezequiel 21, por favor. Nu går vi till Hesekielboken kapitel 21. Aquí hay 9 versículos, los primeros 9 versículos que vamos a leer del capítulo 21, que hablan de la ira que Dios traerá sobre su pueblo a causa del desprecio del señorío de Så här Cristo. finns det 9 verser som talar om Guds vrede över de som har föraktat Jesus som Herre. En este capítulo, en estos versículos, vemos cómo Dios derramará sobre su pueblo su ira. Här ser vi de här verserna hur Gud kommer utgjuta sin vrede över folk som har föraktat honom. Estos versículos hablan de juicio, De här verserna talar om dom, hablan de espada y de dolor. om svärd och smärta. Escuche, contra justos e injustos. Lyssna, det här är mot de som är rättfärdiga och orättfärdiga. Contra príncipes, entre otras palabras, pastores, ministros, contra príncipes y nobles, y ninguno se salvará, nadie. Mot både Guds tjänare och vanliga människor. Alltså alla kommer inte undgå det här. Diga que está a su lado, esto es muy serio, dígale. Det här är någonting väldigt allvarligt. Dice lo siguiente, vamos a leer los primeros 9 versículos. Vi ska läsa de första 9 verserna. Vino a mí palabra de Jehová diciendo: hijo de hombre, pon tu rostro contra Jerusalén. Herrens ord kom till mig, han sa: du människobarn, vänd ditt ansikte mot Jerusalem Y derrama palabra sobre los santuarios. och predika mot helgedomarna Y profetiza contra la tierra de Israel. och profetera mot Israels land. Y dirás a la tierra de Israel: así ha dicho Jehová. Säg till Israels land, så säger Herren: He aquí que yo estoy contra ti, sacaré mi espada de su vaina y cortaré al justo y al impío. se, jag är emot, jag ska dra ut min svärd ur skidan och utrota både rättfärdiga och ogudaktiga hos dig. Y por cuanto de cortar de ti al justo y al impío, por tanto mi espada saldrá de su vaina contra toda carne, desde el sur hasta el norte. Eftersom jag ska utrota både rättfärdiga och ogudaktiga hos dig, skall mitt svärd fara ut i skidan och vända sig mot allt levande från söder till norr. Y sabrá toda carne que yo, Jehová, saqué mi espada de su vaina y no la envainaré más. Es decir, cada vez que sacaba la espada para juicio. Sí, adelante. Alla ska veta att jag, Herren, har dragit ut mitt svärd ur skidan. Det ska inte föras in igen.
Cada vez que se sacaba la espada del Señor Så varje gång, de su vaina, varje gång Herren tog ut svärdet ur skidan, había juicio, då fanns det dom. pero siempre regresaba a su vaina. Men den förde alltid tillbaka till skidan. Pero aquí está diciendo, no la envainaré más. Eso es una cosa tremenda Men lo han que sa att viene. den ska inte föras tillbaka igen. Por favor, tome atención. Så lyssna noga. Es un juicio de Dios tremendo que viene contra justos e impíos. Det är en stor dom som kommer från Gud mot ogudaktiga och rättfärdiga. Ya se está sintiendo los rumores y las penumbras del juicio de Dios en la tierra. Nu kan man känna lite vibrationerna, lite av det här som vi kan se här på jorden. Y dice, y tú, hijo de hombre, gime con quebrantamiento de tu lomo y con amargura, gime delante de los ojos de ellos. Här står det i vers 6. Men du människobarn skall sucka så att dina höfter brister sönder. Under bitter smärta skall du sucka inför deras ögon. Esta es la actitud que debe tener un verdadero seguidor de Jesús. Gemir con dolor cuando se ve lo que está pasando y cómo la iglesia no entiende el mensaje del Señor. Det här är det en sann kristen bör göra verkligen. Att sucka liksom över allt ont som vi kan se idag. Y cuando te dijeren, ¿por qué gimes tú? Dile, por una noticia que cuando llegue hará que desfallezca todo corazón y toda mano se debilitará y se angustiará todo espíritu y toda rodilla será débil como el agua. He aquí que viene y se hará, dice Jehová el Señor. När de frågar dig varför suckar du, ska du svara på grund av ett budskap som har kommit. Alla hjärtan skall förfäras och alla händer sjunka ner. Alla skall tappa modet och alla knän blir som vatten. Se, det kommer, ja, det ska ske, säger Herren, Herren. Vino a mí palabra de Jehová diciendo, hijo de hombre, profetiza y di, así ha dicho Jehová el Señor, di, la espada está afilada y también pulida. Herrens ord kom till mig, han sa, du människobarn, profetera och säg, så säger Herren, säg, ett svärd har slipats och rengjorts. ¿Se da cuenta que en estos 9 versículos hablan de juicio, de espada y de dolor? Vi talar om att de här 9 verser talar om svärd och dom. Yo quiero ya mostrarle el 10, la razón de por qué viene este juicio. Jag vill läsa vers 10, anledningen varför alla dessa La domar kommer. razón de por qué el juicio de Dios traerá juicio y destrucción sobre justo e injusto, sobre nobles y reyes. Anledningen till varför Guds dom kommer komma över rättfärdiga och ogudaktiga. Lo declara el verso 10. Det står i vers 10. Verso 10, leemos. Para degollar víctimas está afilada. Det har slipats för att slakta. Pulida está para que relumbre. Det har rengjorts för att blixtra. ¿Hemos de alegrarnos? Eller ska vi glädja oss? Fíjese, ¿ha de estar el pueblo tan despistado? Att folket är så... Despistado. Ja, att de är så liksom... Alltså går i sina egna... Haciendo fiesta todo el tiempo. Tankspridda och gör sina egna saker, festar och så. Ahí está la razón ahora. Al cetro de mi hijo has despreciado como a un palo cualquiera. Jo, här står det. Min son spira förakta allt som är av trä. Diga, el cetro de Jesucristo, Så Jesus spiran alltså. su señorío, Hans herravälde ha sido despreciado como un cetro cualquiera. har blivit föraktat som vilken spira som helst. ¿Está entendiendo lo que estamos hablando? Förstår ni vad jag talar om? Dios se toma 9 versículos Så Jesus tar här 9 verser para advertir de su ira, för att varna om hans vrede, de su ardor, om hans que viene contra toda carne que se levanta contra el cetro de su hijo. som kommer alla människor som går emot hans spira. ¿Por qué? Varför då? Porque el pueblo ha despreciado el cetro de su hijo como palo cualquiera. För Guds folk har föraktat Jesus spira som vilket trä som helst. Fíjate, iglesia, que a causa del juicio sobre la casa de Israel, Lägg märke att domen över Israels folk y sobre su iglesia, och över hans församling, la Biblia declara en 1 Pedro 4:17, Jesus förklarar en 1 Pedro 4:17, i första Petrus 4:17. declara, porque es tiempo de que el juicio de Dios comience por la casa de Dios. ¿Cuál será el fin entonces de aquellos que no obedecen el evangelio de Dios? Ty tiden är inne för domen och den börjar med Guds hus. Men om den börjar med oss, vad ska då bli slutet för de som inte lyder Guds
evangelium. ¿Por dónde comienza el juicio? Så vart börjar då Guds dom? Por la casa de Dios. Jo, i Guds hus. Y si comienza por la casa de Dios, que es lo que está sucediendo en muchos lugares del mundo ya, Och det börjar i Guds hus som vi kan se runt om i världen. la pregunta que aquí sale, Så frågan här som kommer fram. ¿cuál será el fin de aquellos que no obedecen el evangelio o el señorío de Jesucristo? Vad blir slutet för de som inte lyder Guds evangelium? Si el justo con dificultad se salva, Om den rättfärdiga personen blir räddad med svårighet, ¿dónde quedará el impío? och kommer Entonces, då den ogudaktiga finnas? aló, léalo, eso está todo en el Nuevo Testamento. Läs, allt det där kan ni finna i Nya Testamentet. Hay poder en el nombre de Jesús. Hermano, escuche, el juicio comienza primero por nosotros, Så lyssna, Guds dom börjar med oss först. porque porque el pueblo de Dios hoy está igual que el pueblo de Dios en el Antiguo Testamento, För Guds folk idag är precis som Guds folk i Gamla Testamentet. despreciando el cetro de Cristo como un palo cualquiera. Som föraktar Jesus spiran precis som vilket träbit som helst. Hoy día el pueblo de Dios está como en los días en que Israel estaba en el tiempo de los jueces. Idag är Guds folk precis som Israel när de var i domarnas tid. Domarbokens tid. Había una situación horrible de falta de gobierno. Det fanns en fruktansvärd tid som brast av regering från Gud. ¿Sabe usted cómo termina el libro de los jueces en el último capítulo, el capítulo 21 y el verso 24? Vet ni hur det slutar i domarboken? Sista kapitlet och versen. Y como no había rey en Israel, cada uno hacía lo que bien le parecía. Eftersom det inte fanns någon kung i Israel gjorde alla vad de tyckte var bäst. Cuando no hay autoridad en tu vida, tú haces lo que bien te parece. När inte det finns auktoritet i ditt liv, gör du precis vad du tycker är bäst. Ezequiel 21 dice que la ira de Dios viene sobre el pueblo, porque ellos despreciaron el cetro de su hijo. Guds ord står att Guds vrede kommer över Guds folk för att de har föraktat just det här spiran från Jesus, hans herravälde. Pregunto, Så jag frågar, si Dios dice eso del pueblo de Israel, om Gud säger detta till Israels que folk, solamente conoció profecía de que vendría el Mesías, som bara kände till profetior om den kommande Messias. ellos no conocieron como la iglesia del siglo después de la venida de Cristo, no conocieron a Cristo Jesús como el Señor. De kände inte Kristus som Herre, precis som vi efter Jesu död har känt honom. ¿Será que más para Israel el Dios está hablando a la iglesia del siglo XXI o a la iglesia del Señor? Är det så att Gud talar idag till oss? Porque la Biblia misma da testimonio que a los suyos vino y los suyos no le recibieron. För ordet vittnar att Gud kom till sina och de som tillhör honom tog inte emot honom. Y si ellos van a recibir juicio, ¿cuánto más la iglesia que sí sabe que Jesús es el Señor? Om människorna i Gamla Testamentet kommer få dom, hur mycket mer då vi då som vet, känner till Kristus? Que sí sabe que Cristo murió y resucitó para ser Señor de vivos y de muertos. Han som dog på korset och återuppstod och blev herre för levande och döda. ¿Cuántos saben lo que es un cetro? Hur många vet vad en spira är? Muchos saben aquí. El cetro es una vara de materiales nobles. En spira, det är som en stav av ädla metaller eller ädla eller materia. Como oro y tiene cosas así, materiales nobles. Que estaba en la mano del rey. Som kungen höll i sin hand. En la mano derecha del rey. På kungens högra hand. Para simbolizar autoridad absoluta. Som skulle symbolisera den högsta auktoriteten. Dominio y control absoluto. Styrning och makt. El cetro simboliza la autoridad y el gobierno del rey. Så spiran symboliserar auktoritet och regering från kungen. Y cuando Ezequiel dice consternado que llega a gemir de dolor. När den här mannen Hesekiel säger med förtvivlad och smärta. Cuando levanta el telescopio profético hacia el tiempo final. När han lyfter upp
den andliga teleskopet mot slutet. y ven que aquel que verdaderamente Dios le ha hecho Señor y Cristo, Och ser den som verkligen har blivit Herre och Kristus. que puso el cetro en la mano derecha de él, Som har fått spiran i hans högra hand. lo desprecia, Och de föraktar honom. lo menosprecia, De föraktar lo honom. pisotea, De trampar på honom. como si fuera un cetro cualquiera. Som det vore någon spira som inte har något värde. La ira de Dios se levanta Guds vrede bara höjer sig. contra justos e injustos Mot orättfärdiga och que ogudaktiga. han despreciado el cetro del Señor, el För de har señorío de él. föraktat hans spira. Dios quiere que nosotros hoy entendamos Gud vill att vi idag ska förstå cómo es que el pueblo del Señor tiene en poco el señorío de él. att vi ska lägga märke till hur mycket vi idag har lagt lite värde, lite Y estoy uppskattning. hablando de Por no tener hans- a Jesús como Señor en todas, diga todas las áreas. Jag talar om att man Diga por ska ha favor todas las Jesus áreas. i alla sina livsområden. Vamos a ver a la luz de este texto que voy a leer ahora. ¿Cuál es la característica de una persona que menosprecia el señorío de Cristo? Vi ska titta på de kännetecken hos människor som föraktar Jesus som är Herre. Antes de seguir quiero hacerles una pregunta. Innan jag fortsätter så vill jag ställa Una en pregunta fråga. de corazón. En fråga från mitt hjärta. ¿Cuántos quieren restaurar el señorío de Cristo en esta iglesia? Hur många vill återupprätta Kristi herraväldet i den här församlingen? ¿Cuántos reconocen que el señorío de Cristo está por el suelo? Hur många erkänner att Kristi herraväldet är nere på marken, på golvet? Jesús hablando al pueblo en San Lucas capítulo 6, verso 46 al 49. Lukas evangeliet kapitel 6. 6, 46 al 49. Ja, exakt 6 och vers 46 till 49. Dijo así: ¿por qué me llamáis Señor, Señor, y no hacéis lo que yo os digo? Varför kallar ni mig Herre, Herre, när ni inte gör vad jag säger? Todo aquel que viene a mí y oye mis palabras y las hace, os indicaré a quién es semejante. Den som kommer till mig och lyssnar mina ord och handlar efter dem, vem han är lik? Vem är han lik? Semejante es al hombre que al edificar una casa cavó y ahondó y puso el fundamento sobre la roca. Y cuando vino inundación, el río dio con ímpetu contra aquella casa, pero no la pudo mover porque estaba fundada sobre la roca. Han liknar en man som byggde ett hus och grävde djupt och lade grunden på klippan. När floden sedan kom bräckte den mot huset, men den kunde inte skaka det. Está hablando de un hombre inteligente que sabe quién es Jesús como Señor. Han talar om en vis, intelligent man som vet vem Jesus verkligen är. Está hablando del fundamento que está sobre la roca. Han talar om grunden som är över klippan. El verdadero fundamento que se debe levantar sobre la roca es el señorío de Cristo. Så den riktiga grunden som ska lyftas på klippan är Kristi herraväldet. Y pase lo que pase, pase por tempestades, por pruebas, por adversidades, esa familia, esa señora, ese señor, ese creyente permanecerá firme aunque venga lo que venga. Och vad som än sker, kommer det stormar, svårigheter, motgångar, så vare sig det är din familj, du själv eller någon, så kommer du att bestå Jesus. Mas el que oyó y no hizo, Men den som hörde och inte gjorde, más el que dice Señor, Señor y no hace lo que él dice, men den som säger Herre, Herre, men gör inte som han säger, semejante es al hombre que edificó su casa sobre tierra. liknar han som gjorde en byggnad Tierra sin fundamento, på sanden, alltså som inte har någon bra grund. contra la cual el río dio con ímpetu y luego cayó y fue grande la ruina de aquella casa. Och sen kom floden och den vräkte sig. Floden vräkte sig mot huset och den bara rasade. La característica más evidente de una persona que menosprecia el señorío de Cristo Den mest uppenbarade karaktären, kännetecken hos den som föraktar Jesus som Herre, es que en muchas áreas de su vida, no en todas, en muchas áreas de su vida no está interesado en hacer lo que Jesús dice.
Jo, att i många områden i ditt liv är du inte intresserad av att göra det Jesus vill att du ska göra. Cuando se hace todo lo contrario de lo que está establecido por Dios en la palabra, När man gör helt det motsatta gentemot det som är etablerat i Guds ord sin importar la desobediencia de lo que eso implica, och inte bryr sig om vad den här olydnaden innebär, el Señor te hace una pregunta då ställer entonces. Jesus en fråga till dig. ¿Por qué me llamas Señor y no hacéis lo que yo te mando? Jo, varför kallar du mig Herre om du inte gör det jag säger till dig? ¿Cuántas veces el Espíritu Santo te habrá hecho esa misma pregunta a tu propio corazón? Hur många gånger har den helige Anden säkert ställt den här frågan till ditt eget hjärta? ¿Por qué me llamas Señor y no haces la voluntad mía? Varför kallar du mig Herre och gör inte vad jag vill att du ska göra? ¿Cuántas veces Dios te habrá respondido, ¿por qué me llamas Señor? Säkert har Jesus säkert Si no frågat me dig. das la honra. Varför kallar du mig Herre om du inte ärar mig? La característica de una persona que menosprecia el cetro es que esta persona no está interesada en hacer todo lo que Dios dice. Så jo, det kännetecken som personer har som föraktar Guds spira, det är att de inte vill att Jesus ska styra allt i deras Hace liv. todo lo contrario sin importarle lo que eso traerá como consecuencia. De No gör- le importa. De gör precis det motsatta och de bryr sig inte om vad följden blir av det här. Veamos algunos ejemplos para ver si está dentro de estas personas que menosprecian el Señor y Cristo o no. Låt oss gå och se här vad det står här för att se om ni känner till de här karaktärerna. Lucas 14:26. Lukas 14, 16. Dice ahí, si alguno viene a mí, ¿cuántos han venido a Cristo aquí? Ok, si alguno viene a mí y no aborrece a su padre y madre y mujer e hijos y hermanos y hermanas y aún también su propia vida, no puede ser mi discípulo. Om någon kommer till mig och inte hatar sin far och sin mor, sin hustru och sina barn, sina bröder och systrar, ja även sitt eget liv, så kan han inte vara min lärjunge. Impresionante esto, Det här är starkt. es impresionante, Det är otroligt. impresionante. Pero es una gran verdad. Men det är en sanning. Porque cuando la familia se antepone ante el señorío o las órdenes del Señor, För när familjen motsätter sig till Guds budord, till Guds herravälde, el cetro de Cristo es menospreciado. då blir Jesus spira föraktad. Se toma como cualquier señor de la vida. Man tar han som precis vilken herre som helst. Man tar det för lätt. Diga que está a su lado. Wow. Säg wow. ¿Cuántos están entendiendo? Estoy predicando palabra de Dios por si Hur acaso. många förstår? Jag predikar här Guds ord. Para mí es un tremendo reto predicar siempre su palabra, Dios Det är mío. en stor utmaning att predika Guds ¿Cómo ord. quisiera traerles dulce, helado y cositas, verdad? Jag skulle vilja ge er godis och glass. ¿Cómo quisiera tirar chaya, que todos estén contentos, reventar globos en este lugar? Jag skulle vilja kasta massa presenter och grejer. Sí, porque yo mismo me siento así como que es dura la palabra, ¿sí o no es dura? Jo, för jag själv känner att, eller hur? Ordet är väldigt hårt här. Jesús cambia el escenario Gud byter scen här. y en vez de multiplicarle el pan y los peces, Istället för att mångdubbla bröden och porque la fiskarna. multitud apareció porque sabía que Jesús ya había hecho ese milagro. Jo, för att folkskarorna ökade för Jesus hade gjort det här miraklet. En la iglesia están haciendo maravillas, vengan. Och de säger, jo kom, Jesus håller på att göra massa underverk. Está cayendo polvo de oro. Det kommer guld ner från himlen. Están apareciendo entre las Biblias piedras preciosas. Det kommer ädelstenar, det dyker upp ädelstenar i Bibeln. ¿Cuánta gente llegaría? Hur mycket folk skulle då komma hit? Entonces les cambia el menú. Hoy día no les tengo polvo de oro, dice el Señor. Så idag har jag ingen guld av pulver eller vad det kallas. Ni tengo piedras preciosas. Eller ädelstenar. Pero les tengo una comida que es muchísimo mejor. Men jag har en måltid som är mycket bättre. Yo soy la verdadera comida, la verdadera bebida. El que come y bebe de mí tiene vida eterna. Jesus sa, jag är den sanna maten, den sanna drycken. Den som äter av mig kommer ha evigt liv. Y se dan vuelta los discípulos. ¡Los discípulos! Och hans lärjungar liksom bara typ börjar vända sig om sig. Y dicen, dura es esta palabra. Och de sa, det här ordet är hårt.
dura esta palabra. väldigt strängt. ¿Quién puede soportar esta palabra? Vem kan utstå det här ordet? ¿Quién puede soportar que hay que dejar padre, madre, esposa, hijo por causa de seguir Él el Señor de nuestra vida? ¿Quién soporta esta Vem cosa? kan uthärda det här? Att man måste lämna far, mor, att Jesus går före mor, far, hela släkten alltså. Entonces, dice San Juan 6:66. Säger Johannes evangeliet Al que le 6:26. gusta ese número, póngaselo aquí en la frente. 6:66. Och så lägg den där versen på din panna. Juan 6:66. Aha. Ahí dice, Johannes y 6:6. desde aquel día, ¿cómo? Desde entonces, muchos de sus discípulos, ¿qué hicieron? Se fueron atrás. Han sa att för den dagen så backade många lärjungarna, bara gick Y el bakåt. verso 67, Och vers 67. como el Señor no discute su palabra ni la pone el tapete del razonamiento humano, Eftersom han inte diskuterar ordet och resonerar som vi människor gör. porque la Biblia no se da el lujo de explicar si Dios existe o no existe. För Bibeln börjar inte tala om Gud finns eller inte finns. Simplemente comienza en el principio creó los cielos y la tierra. Utan säger bara från begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Entonces se vuelve a los 12, Så då vände han sig till sina 12. a esos 12 especiales, Till de här speciella 12 då han hade. y le dice: Och han säger till dem: ¿Vosotros también queréis iros? ¿Vosotros también queréis iros? vill ni också gå iväg? ¿Ustedes también quieren irse atrás? Vill ni också bara börja backa nu? No hay problema. Nej, det finns inga problem. No los voy a rogar, háganlo si quieren. Ni får göra det om ni vill. Pero sale un Pedro, Men så kommer Petrus fram. uno de esos que había estado alimentándose no de los panes y de los peces, sino del pan de vida, de la vida verdadera y de la esencia de Dios. En person som inte hade bara födat sig med vanlig bröd och vatten, eller, utan med Guds ord. Le dice así a Jesús: Han säger följande till Jesus: ¿A quién iremos? till vem ska vi gå till? Solo tú tienes palabra de vida Det är eterna. bara du som har ord av liv. ¿Cuántos saben y han experimentado la vida de Dios en sus corazones? Hur många har upplevt och Levante känt su det mano, här diga i gloria ditt a liv? Dios. Diga: sus mandamientos no son gravosos. Säg, hans budord är inte hårda. Llevad mi yugo sobre vosotros, dice él, Alltså, bär mitt ok över er y hallaréis descanso para vuestras almas. och ni ska fira frid till era själar. Porque mi yugo es ligero, es liviano y ligera mi carga. För mitt ok är lätt och den underlättar min börda. ¿Cuántos quieren estar enyugados con él? Många vill vara i ok med Una honom. palabra que está enyugada a Jesús. Att vara i ok med honom. Está amarrada al señorío de Att Cristo. vara bunden till hans Y herravälde. donde el Señor va, Och där Herren går, va el discípulo. då går också lärjungen Y med. lo que él hace, Och det han lo gör, hace el discípulo. det gör också ¿Por lärjungen. qué? Varför? Porque lo reconoce como la máxima autoridad y que no hay nadie más grande y poderoso que el Señor Jesús. För han erkänner att han är den högsta auktoritet och det finns ingen större än honom. Diga: no son gravosos sus mandamientos. Säg, hans budord är inte hårda. Aquí Jesús, cuando le está hablando en Lucas 14:26, si alguno viene a mí y no aborrece a padre, madre, etcétera, När Gud talar i Johannes evangeliet 14:6, när det säger om ni älskar mer far eller mor mer än mig och så vidare, está poniendo un requisito. så ställer han ett krav här. Un requisito que no se puede violar. Ett krav som man inte kan gå emot. Y es que si tú quieres llegar a la gloria, Det är så, om du vill komma upp till himmelriket, si quieres realmente la salvación para tu alma, om du vill uppnå frälsning till ditt liv, si quieres realmente experimentar el poderoso poder de Dios, om du vill uppleva Guds kraftiga makt, tienes que venir a Jesús. då måste du komma till Pero Jesus. para venir a Jesús, Men för att komma till Jesus debes aborrecer a tu madre. Qué dolor aborrecer måste a du tu padre, det står hårt där med avsky din mor, a tu fader, hermana, a tu hermano din bror, syster, y hasta tu propia vida. till och med ditt eget liv. Mucha gente que tiene el señorío de Cristo Många människor som kommer till Jesus y lo efter tiene por el herravälde suelo, lo tiene por el suelo, och har hans herravälde väldigt lågt.
cree que Jesús le está gastando una broma con estas palabras. De tror att Jesus håller på att skämta här med det här ordet. Cuando dijo estas palabras, När Jesus sa de här orden, alguien dirá, no creo que él haya querido decir de esa forma las många cosas. säger, jag tror inte att Jesus menade sådär som man kan läsa här i ordet. No creo que dejando los compromisos del reino por la familia, él se moleste. Jag tror inte att han blir arg om man lämnar liksom de åtagande för att vara lite med familjen, att han blir arg på det liksom. Déjame decirte algo. Låt mig säga något. Si Jesús es tu Señor, Om Jesus är din Herre, Él va por encima de tus familiares. då går han över din familj. Han går Si först. quieres ser su discípulo, Om du vill vara hans lärjunge, Él tiene que ser el primero. då måste han vara nummer 1 i ditt Y liv. para ello tienes que renunciar en esa forma a tu propia familia. Och på det sättet så måste du avse till din familj. No que los odie en el sentido, lo odio, no lo quiero ver. Cuidado. Inte jag hatar honom eller hatar henne. Inte, det är inte det han talar om här. Está hablando que ni papá ni mamá, Han talar att varken far eller mor ante una orden del Señor, inför Guds befallning. tú sígueme. Han säger följ mig. Espérate un poquito, deja despedirme de mi papá, que Vänta lite, jag måste säga adjö till min pappa. no eres apto para mi reino. Du är inte redo för Guds Porque himmelrike. cuando Él dice eso, För när Jesus säger så, quiere decir que para esas personas que lo reconocen como Señor, det vill säga att för personer som erkänner han som Herre, Él lo vale todo. han är värdig allt. Él lo vale todo. Han är värdig allt. Él es la máxima autoridad. Han är den högsta auktoriteten. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Många prisar Gud. ¿Usted está contento? Är ni glad? ¿Cuántos cristianos dicen que Jesús es su Señor? Y termino con esto. Hur många kristna är det inte som säger att Jesus är Herre? Se juntan con mundanos De umgås med folk som inte är kristna y hacen amistades e incluso asociaciones con ellos. och gör vänskap och gör liksom förenar sig med saker med dem. Comparten con amistades mundanas De delar med världsliga människor där ute. para relajarse. Ja, liksom för att slappna av lite. Cuando la autoridad de la palabra de Dios dice en 2 de Corintios 6:14, När andra Korinthierbrevet säger kapitel 6 och 14. no os unáis en yugo desigual con los incrédulos. Förenas inte med människor som har ett annat ok. Porque qué compañerismo tiene la justicia con la injusticia. Vilken liksom samband har ljuset med mörkret? ¿Y qué comunión la luz con las tinieblas? Vilken gemenskap har mörkret med ljuset? Vuelvo a la pregunta. Jag ställer frågan igen. ¿A cuánto le gustaría restaurar su relación como Jesús, el Señor de su vida? Hur många vill återupprätta er relation med ¿Cuántos Jesus han som estado Herre? revisando áreas que usted sabe que Él no es su Señor? Du måste titta igenom och rannsaka områden i ditt liv där Jesus är inte din Herre. Actitudes, situaciones Inställningar och attityder som du har. donde Él está postergado, Där Jesus är långt bakom. donde Él está fuera. Där han är helt utanför. Y te golpea la puerta y dice, déjame entrar Och där ahí. han knackar på dörren och säger låt mig komma in. Pero tú lo tienes afuera. Men du har Jesus helt utanför. Cuidado que la iglesia apóstata, Akta dig för den avfälliga la kyrkan. Odisea del capítulo 3 del Apocalipsis, Kapitel 3 Uppenbarelseboken och Odysea-församlingen. la última iglesia de las 7 que están allí, Den sista församlingen av de här 7 som finns där se caracteriza por una cosa. kännetecknas av en sak. Ella se cree Hon tror sig rica, rik, poderosa, que no tiene necesidad de nada, ni de mäktig, nadie. som inte har behov av någonting alls. Está contenta. Pero Él la mira Men Jesus ser på y le den. dice, tú eres rica. Tú dices que eras Du rica, säger att du är rik, pero eres ciega, men du är blind, miserable, miserabel, pobre fattig y desnuda. och naken. Compra de mí oro refinado para que veas. Köp fint guld av mig så att du kan se. Unge tus ojos con colirio para que se te abran los ojos. Smörj dina ögon så att dina ögon kan öppnas. ¿Por qué lo hace así? Varför gör han så? Porque esa iglesia, För jo, för den här la que församlingen reina el día de hoy en casi la mayoría y alrededor de casi todo el mundo, som härskar idag nästan runt om hela una världen. iglesia apóstata, una iglesia sincretista, En synkretistisk församling, en avfällig församling, una iglesia ecuménica. en ekumenisk församling. Cuando le golpea la puerta al Señor När Jesus knackar på dörren, es porque lo tiene fuera de su vida. jo, det är då för Jesus är utanför ditt No es liv. su dueño.
Han är inte din no es su Herre. Señor. Han äger inte dig. Pregunto, Jag frågar, ¿quiere restaurar su vida con el Señor? vill du återupprätta ditt liv med Herren? ¿Hay área en que usted sabe que Él no es Señor? Finns det några områden, sidor i ditt liv där han inte är Herre? ¿Sabe usted? No tiene que responderme a mí. Du behöver inte svara till mig. Solo quiero pedirle que pase aquí al frente Jag y vill bara att ore ni ska al Señor. komma fram och be själva En el till nombre del Gud. Señor lo invito a tener un momento de oración Jag en bjuder este er lugar. att komma fram och be och ha en liten Que bönestund. Dios le bendiga ricamente. Må Gud välsigna er. Aleluya.